timme. Ja, i alla fall. Jättelåg natt var det. Vi sitter i taxin till flygplatsen. Ska till Bali för övrigt. Och det är billigt till Bali. Vi har nyss fått reda på det. Det visste vi kanske lite innan. Så, men nu vet vi att tjejerna är billiga också. För det var det första exemplet. Ja, det var det första. Han pratade om det. Så nu ska det handlas. Sitter jag äter på flygplatsen och jag är bitter. Jag hade en spritpenna i min lilla väska som typ gick sönder eller någonting, så det bara läcker igenom en massa röd färg. Så jag har röda shorts och röd skjorta på mig nu. Väldigt fint. Det ser ut som du mördat ett barn. Ja, och sen rullat lite i blodet. Ja. Det är väldigt fint. Gustav tyckte jag skulle fortsätta måla lite på den här, sen blev mer moderiktig. Jag höll inte riktigt med där. Vi ska gå på planet om typ 40 minuter nu eller någonting. Sen tar vi oss till Bali. Sen hoppas jag att vi kan checka in på hotellet. Jag och Fabian. Ni behöver inte när ni bokar och tar med mig. Lite onödigt. Ja, du har en stor spindel på ryggen. Det var en kackelacka. Han var ganska tovagig. Han var typ sådär. Hello, we are at Sunset Beach in Bali. Well, we were surfing, now we're chilling. Gustav's the best surfer out here. He's been riding 6-foot waves and kicking ass. Banking them. Jämt inte. Vi är i Sacred Monkey Park eller någonting och templet är stängt. Men det är rätt gott om apor i alla fall. No, I see my ear now. But Gustav, you have to smile. Han dricker bajs. I need something to wash my mouth with. Yeah, it's really pretty. Nu? Jag vet inte vad heter. Vi sitter på ett schabbigt hawkercenter i någon bild av någon vulkan på tapeten. Ja, jag lika kanske käka på en sån food court. Ja, precis. Det är inga plaststolar. Nej, illa. Du kan säkert få en plaststol om du vill. Okay, we're in some very tiny village searching for lava, for hot melted rock, and we can't find it anywhere, and we're really upset about it actually. And in the meantime, we're like teaching each other like English, right? Teaching Gustav how to be a gangster. Yeah, and we're on these like really small roads, and we just
went back because our car couldn't go there. Right, and our driver hates us. But we paid an extra 50,000. Right, right, right. Okay, whatever. Okay, so. Show them the old Baba. Gonna make him sick, you know. So where are we? What's the place called? It's the big rock. Toya Bunka. Toya Bunka. Yeah. We are exactly here on the map. On the Lonely Planet. Yeah, exactly. Yeah, exactly. That's exactly where we are. All right. We're not lost. Yeah. No, we know exactly where we are. Jävla tempel, jag vet inte om du tjatar. Underbart. Okej. Roliga att filma turisterna. Ja. Kanske det. Känner du oss själva som turister? Japp. Yep. Okej. I'm not there, how's that? Might work, I'm not being filmed. Tja, Oskar, vad gör nu? Solad, gräset, blir avmålad. Så det är vi med jäkla fjäll, bada, vad man heter det. Det är helt underbart. Vi ligger solad vid den så kallade buddha-formade solen. Vi har allmänt jävligt gett bara. Det är gryning och vi är ute med en lokal fiskare och fiskar lite grann. Han kan inte ett ord engelska, men det har inte så mycket att säga ändå, så det går lika ganska bra. Just nu håller han på med seglet. Jag vet inte vad han kommer. Spännande är det. Det är tydligen makrill i fiskas efter och långrev har vi ute. Hela horisonten är fylld med båtar. One night to speed up truth, we had a promise.